får inte vara för kraftigt in i målen, för då är man alltså diskvalificerad och därmed så missar man också den finalen i så fall. Det är lite svårare att hålla styrsel på en traktor på väg in mot målet än vad det är på fyrhjulingarna. Det är alltså 19 farer som kvalar och de kör om 16 platser. Och i fjol hade vi premiär för att vi fick med lite kvinnor. Och det har vi även i år, trots att Marie Kvist har lämnat återbud, så har vi med Angelica Björsander som också var med och körde i fjol. Nu är det dags för start. Och först ut alltså, Viktor Andersson och Erik Jakobsson. Och där är vi iväg. Och där tar ju vi brukar ligga på sidan runt 1,5 minut. Topptiderna i fjol var nere på 1,26. Så vi får väl se hur fort det går i år. Banan ser likadan ut. Dock lite mer kuperad och vi får väl se hur det går. Ja, det låter precis som växellådan på en gammal VM ska jag ha, tycker jag. Jag tycker jag känner igen det. Vända runt. Har Viktor en liten ledning i det här tidningshitet. Vi ska se vad de vänder på så småningom här. ...42, 43, 44 sekunder någonstans. Ja då, de tuffar på här. Får vi se hur fort det går för starten då ingen av dem har passerat 20. Och Erik har jag dock ingen ålder på, men jag ser att av växeln och utväxeln på honom så är han på tillväxt så att säga. Kommer vi på målraken grabbarna. Jubel och applåder. Han har laddat på för det här, han räknar till och med brand på vägen hem. För banan nämnde så har vi Kim Jakobsson från Fardem som kör en MF 6290. Och han kan väl vara lite gynnad han också av det här onda laget som har blivit efter våra 30 mm regn här idag. De står alltså hand på hjulet, upp och växel i och iväg. Då får vi se. Starten är beredd och där är vi iväg. Får vi se hur det går. Roger som precis då har patent. Han kan inte få bli historiskt. Får vi se, det finns två kvarare som vill annat. Får vi se vad det blir när vi närmar oss. Fort på Roger. Vi har en vändning förut på 48 sekunder när någon är åt det hållet. Nu vänder vi på 42. Och det känns som en snabb tid.
Tyskland. Det kan ni få vara riktigt topptid på gång. Ja, vi får se vad det blir tid. Ungefär 1,5 minut. Här har vi även min Kim Jakobsson i mål. Och där är han i mål. Och där är vi iväg. Det sprättar fint. Fina låt. Oj. Också, den blir 1.47.00.